Nu uppmanar vi alla rullstolsburna att göra minst 100 tag varje dag. Vad är de stora fördelarna med det? Ja, förutom de uppenbara då att man blir starkare och man får bättre kondition, så är det ju även mentala vinster på det här. Att man känner sig gladare, man mår bättre och man kanske får lite bättre självförtroende. Och vi som sitter i rullstol, det är väldigt viktigt med förflyttningar för oss att det fungerar. Så att man kan bli lite starkare och kanske hålla ner sin tyngd i kroppen lite grann, så är det lättare med vardagslivet. Så att hela vardagen kommer att bli lättare. Och risken för framtida sjukdomar minskar ju också.